Nu är jag i Highlands och det är underbart vackert i Glencoe som ligger, ja det är en liten dal i Highlands, ganska känd för att vara vacker och sen för att det har hänt en massaker där för länge sedan. Ja, några skottar som flög ihop helt enkelt. Ja, det är underbart och himlen är blå och det är varmt och skönt och jag sitter här och njuter av utsikten och ska jag gå ner till mitt hostel och sätta mig där och njuta ännu mer. Ja, vi hörs och syns. Bye bye!